Höst, höst, höst. Ja, nu är den här på riktigt. Förutom att vi tänker spendera varje kväll under en mysig filt och med tända ljus tänker vi naturligtvis klä oss i fuskpäls. Vad ska du satsa på i höst? Spana in plaggen nedanför massa inspiration. Leopardmönstrad jacka från Monique. Finns att köpa här. Nyckelring med fakipäls från Asos. Finns att köpa här. Ljusgrå väst från Topshop. Finns att köpa här. Vantar i skinnimitation med foder i fuskpäls från Anna Feld. Finns att köpa här. Mörkgrön jacka från Lytrend. Finns att köpa här. Fuskpälsväst från Caporal. Finns att köpa här. Halsduk från Bandits. Finns att köpa här. Jacka i fuskpäls från Vila. Finns att köpa här. Ljusrosa jacka i fuskpäls från Moves. Finns att köpa här. Pläduckad fodral från H&M. Finns att köpa här och här. En mjuk årsnodig fluffig fuskpäls. Finns att köpa här. Mössa i fuskpäls från Dry Lake. Finns att köpa här. Plånbok med fuskpäls från Monkey.